dill i glasen på ett hem trevligt vis. Vi spelar lätt på trio, trumma och gitarr och bas. Men det var inte nog för kvinnan som reste sig och sa: kan ni låta mig som Tommis? Sa hon, det var oss hon syftade på. Hon var trött på att höra elgitarr och sång som spricka då och då. Mera Tommis ska det vara, med dragspel och klaviatur. Vi lever för att tjäna, men vi frågar oss hur. Personalen har bett att spela typ YouTube. Kan pojkarna inga valsar, ropa en man längst bak. Och för andra gången på samma kväll kom kvinnan fram och sa: kan ni låta mig som Tommis? Sa hon. Yeah.